Vi tutar vidare och eh, på min sida så har jag dragit in en eh, searchbox eh, som ligger här borta där jag kan söka på saker. Jag kan söka på bacon exempelvis och så får jag ut alla inlägg som har med bacon att göra. Men eh, jag tänkte att vi borde kunna styla till den här sökrutan eh, lite grann eller en hel del rättare sagt. Jag vill ha sökrutan att den ska jag upp hela bredden och istället för den där search-knappen så vill jag istället ha ett förstoringsglas där man på ett lite mer intuitivt sätt kan skriva in en sökning och söka på det helt enkelt. Jag har en stilmalsfil som heter searchbox.css och det är den som vi nu ska greja. Om vi börjar från början, vad är det för någonting som vi ska göra? Vi tar granska på den där. Och zoomar in lite grann och ser att eh, hela grejen som har med sökning att göra verkar ligga i den här grejen som ligger här. Här finns någonting som heter, ska vi se vad den heter, VP Block Search. Så vpblocksearch heter den här grejen som vi vill komma åt och hantera. Så VP blocksearch heter hela liksom sökrutan och i vpblocksearch blocksearch så är det några saker vi är intresserade av. Till exempel så vill vi ju hantera inputrutan som eh, har en klass som är eh, S helt enkelt eller Den heter S eller vi kan använda namnet input. Vi har en button som vi vill greja lite grann också. så Det här är de grejerna som vi vill hantera vad det gäller den här sökrutan. Det tycker jag vi tar och gör. Om ni kommer ihåg från början så inkluderade vi en fil som vi kallade för searchbox.css. Och det är i den här som vi nu ska skriva lite kod. Till att börja med så hade vi ju någonting som hette wp-block-search. För att vara säker på att jag skriver rätt så brukar jag faktiskt kopiera det här namnet, men jag känner på mig att det antagligen heter WP Block Search. Okej, vi kan väl börja med att lägga lite padding på den här. Det får bli en bra början. Kan ta och eh, kopiera den här grejen för det är några saker till känner jag på mig som vi vill greja med den där. Så, vi vill ju greja med eh, till exempel inputrutan och button. Vi kan väl skriva det här så vi inte glömmer det. Det är inputrutan vi vill greja med. även Button som vi vill greja med. Det fanns en label där uppe också. Och den här labeln, det var där det stod namnet Search på. Den vill jag ta bort till att börja med. Så jag säger display none på den där labeln. Sparar och ser vad vi har än så länge. Sådär, vi har fått bort searchgrejen i alla fall på den där. och Det låter som en bra början men nu ska vi greja lite grann med inputrutan och med själva knappen. Inputrutan, vi börjar med att byta höjden på den där. 45 pixlar hög kan den vara. För vi sätter igång med allt det här så är det faktiskt en sak som jag vill göra. Om vi hoppar upp i våran mapp där vi har vårt tema. Så har jag förberett en liten bild som jag vill använda på den här sökknappen istället för att det bara kan stå liksom en sök knapp på det stora hela så har jag en bild som jag vill använda på den där. Så jag tycker det är en del av, eh, av temat så jag skapar mig en images mapp. Och i den här images mappen drar jag in den här lilla ikonen jag har för att visa upp för att det är den som ska visas upp när man söker på saker och ting. Okej, det får bli en bra början. Jag tycker vi använder den lilla ikonen. Ni kommer att se hur ikonen ser ut om en liten stund, men nu är det själva knappen vi vill greja med. Knappen säger vi. Jag vill använda den här bilden som vi har som en bakgrundsbild. Och För att få reda på den bilden så går jag in i Images katalogen Och i min Images katalog så har jag den här searchicon.png vill jag minnas att den Hette. Så den där Search-ikonen vill jag ha. Jag säger No repeat på den där också, för då kan vi skala om den lite snyggare utan att det stör. Ska vi trycka på rätt knapp också? Där fick jag upp den. En reload senare. så Där har vi fått upp själva sökrutan. Eller det här förstoringsglaset som jag vill ha. Eh, några grejer till behöver vi för att få det här riktigt, riktigt snyggt. Jag vill sätta höjd och bredd på den här grejen. Eh, höjden eller... Vi börjar med bredden. 45 pixlar säger vi den ska vara bred. Och höjden tar jag lite mindre. Ta 40 pixlar i Höjd på den där. Jag vill ta bort eventuell border som kan finnas runt den här. Border none. Så. Inte border någon konstig färg. Sen så vill jag flytta den här lite grann. Om vi tittar på var den ligger nu. Så Den ligger ju lite snett Jag vill dra in den här en hel del och kanske lite uppåt också. Vi tar och flyttar på den här ikonen. Jag säger margin left för att flytta in den till vänster. Och Då använder jag negativa marginaler för att flytta in den. här. Sen så vill jag ha en marginal till toppen för den låg lite, lite snett även upp till. Sparar det där och testar börjar se bra ut men vi har fortfarande den där texten där det står search kvar. Den texten vill jag inte helt enkelt ha. Så det jag gör är att vi säger, och det här är ett fulhack så det heter duga. Text Indent. Man kan ju indentera textsaker på en sida om vi vill. Låt oss indentera den här tusen rem åt vänster, det vill säga skicka den med kraft ur skärmens vänstra sida. Och vi får det där resultatet som är precis den sökerutan som jag ville ha. Här kan jag nu skriva in bacon och söka på bacon igen och jag får upp alla saker som har med bacon att göra. Så på det sättet så kan vi helt sonika eh, Ta den vanliga widgeten. Om vi tittar på vad vi har för saker så har vi en widgetinställning och i right sidebar så har jag helt sonika, men jag har förstått det. I right sidebar har jag dragit in en vanlig widget och det är den här widgeten som jag kan ge lite inställningar på om jag vill det. Eller ännu bättre göra som jag har gjort precis nu och helt sonika använda mig av den här vanliga widgeten fast ge den lite inställningar så att eh, den ser ut på det sättet jag vill. Så på det sättet kan man helt sonika dra in en vanlig widget och eh, använda den här vanliga widgeten på sin Wordpress-sida. Och eh, med The Power of CSS så kan jag få den att se ut på det sättet som, som jag vill också. Tack!